Vad är det nu då, Mons? Vad händer? Vi ska ha spökjakt i Kall och jag är skittaggad. Okej, vi har Wow, nu flyger micken av. Det spökar redan. Ja, nu har vi anlänt till spökhuset. Nu kör vi. Det är spännande. Det är sjukt spännande. Oj, oj, oj. Shit, det är älghuvuden överallt. Du är tvingad att sova här. De kommer där, de kommer bara börja flyga sen efter. Hur känns det då, Erik? Men jag har inte börjat tänka än, så det känns lugnt just nu. Du kommer och pillar i håret här på natten. Ja, om du gör det, Måns. Då ska jag skrämma dig, så det blir bara baka. Men inget så här hus där de som, har byggt det har dött här. Inget sånt hus. Eller? Fick inget svar. Oj, coolt. Oj, kolla den här. Kolla, det här huset är hur coolt som det är. Oj, jävlar. Kommer vakna så här och att den här står och fladdrar hela tiden. Så här bara. Men alltså min farfars farfar hade en fru som hette Britta som kallades mammo. Men hon fick inte bo i det här huset utan hon bodde i ett hus som låg längre bort på gården. Så hon kan vara lite besviken, så det kan vara hon som vann det här. Sen farfars far, Olle, hans fru hette Kristina, det kan också vara hon. Så de lever inte längre. Nej. Det är bara... pratar vi 1800-tal. Nu pratar vi way back. Ja. Långt bak. Ja. Alltså, det är en kvinna. Ja, det är kvinnor som har rört sig här. Är det så inte här inne? Kvinnor. Är du nervös eller? Nej, jag orkar inte. Kari, jag kommer inte vara med. Då kommer på ett sätt att du ska vara. Okej, då går vi. Men här är, och så är det ett rum. Här är... Åh, oh, jävlar. Jag fick ont i hjärtat. Tim, du får följa med mig på toa om jag ska gå på toa. Okej, okay, på toa. Ja, annars vågar inte jag. Det känns, än så länge så känns det ganska bra. Jag har inte några dåliga vibes just nu, men Måns är nog ganska vettskrämd just nu tror jag. Han är nog väldigt uppe i sitt huvud och tänker att allt dåligt ska hända, så han kommer nog skita på sig. Hallå, nu ska vi gå in där det faktiskt har spökat på riktigt. Okej. Okay. Alltså kolla, det är så jävla läskigt. Du kommer dö nu, Diaco. Nej, men jag kommer inte klara mig. Jag kommer sova. Jo då, Diaco. Jag ska sova hos Kari. Här är läskigast vita rummet. Vita rummet? Ja, det är så där. Ja, det är klart att jag ska sova där. Erik bodde här. Och då såg de en dam här ute. Ja. Mm. Ja, av att hon gick över golvet här då. Så vilket rum rekommenderar du? Att sova i? Jag tror det här. Nej. Jag såg ju en dam här. Jag kommer inte våga gå runt och kolla någonstans. Kommer du då tuff i natt, Oskar? Det är lätt att vara kaxig innan, vet du. Det är så jag är. Jag är jättekaxig innan. Sen efter, mitt i natten, när det står en tjej så där och bara... Och då kollar jag bak och så står hon där och jag bara, hej! Då blir jag jätterädd. Men egentligen så vill jag inte visa det. Jag tror det här kommer bli jättekul. Inte så. Du kommer inte så. Nej, för jag är så rädd. Jag är rädd att det kommer hända med mig som det hände för Erik. De låg och sov här i sängen. Och så vaknade de att det står en tjej där också. Ja. Och de var helt själva i huset. Så jag är jätterädd. Jag vill inte sova själv i en säng. Kan jag inte få sova med dig, Oskar? Du sover med mig? Ja. Jag vågar inte annars. Jag mår illa. Jag håller på att bajsa. Ja, jag med. Jag har jättemycket tryck i magen som bara... Tim, du får följa med mig in och bajsa. Jag frågar inte jag. Nej, jag behöver sova med någon i min säng samtidigt. Aldrig sova själv. Det låter som att du... Vill du sova själv? Ja, jag vet inte riktigt alltså. Det är så sjukt läskigt. För det är när man väl somnar, det är då de kommer. Ja, det var då de sa. Då blir det aktivitet. Du! Sluta nu! Jag är rädd nu. Okay. Nej, vi måste ha lampor, hallå. Aldrig sitta... Det är för mörkt. Du får sova i vårt rum. Åh, kolla i fönstret. Släck. Nej men för... Alltså Måns, han kommer ju seriöst skita på sig. Alltså det här kommer ju vara katastrof. Lycka till guys. Alltså, du drar eller? Ja, jag drar med. Nej Diaco, du måste komma. Vad ska du göra? Nej men jag vågar inte alltså. Vet du, jag kommer inte klara mig verkligen. Nej, men kom igen. Men jag kommer dö. Du kan sova i min säng. Hos dig? Ja. Lovar du? Ja.
Bekymmer ju dig. Oh my god, okay. Men, ja, tack för allt. Säg farväl. Ja, ja. Jag ska ju göra så. Men där vi kan sova flera, så vi inte sover så få. Här, den här. Okej, jag sover. Vet du, när jag tittar på den här bilden, alltså jag kommer kissa på mig. Vem sover med mig? Sover du med mig? Ja. Vi tar den här, jag sover längst ner. Kolla, nu har vi någon ovanför oss och någon under oss. Exakt, alltså. Okej, nu har jag satt mig här på ett kylskåp bakom en dörr. Och så kommer jag skrämma den första som kommer. Vad är han då? What? Var det läskigt eller? Ja, den är mysig. Okej, nu kommer jag göra ytterligare ett försök. Jag kommer gå gömma mig och sen invänta att de som kommer. Okej. Jag har nu gått iväg utan att någon har märkt. Men jag tycker själv att det är jävligt läskigt att stå här. Nej, då kommer jag att köra kaffe. Vad här är det ljust? Så vi klarar oss. Ja, där. Men de här älgarna, sluta! Nej, jag hörde att någon tryckte på rekord. Varför ligger en matta där? Han har gömt sig här. Tjenare! Alltså, det är så... Det luktar bajs, skulle man bajsa på sig? Jag bajsade på mig. Det luktar lite prutt här. Ja, det är jag som pruttade! Fuck off! Okej, jag sitter just nu i det rummet som alla tycker är läskigast. Och jag sitter i en garderob. Nej, fuck, alltså jag vågar inte. Vad är det med dig? Du är jätterädd för att det är koj överallt! Vänta, vi måste kolla så att det inte är någon där inne först. De är sjukt rädda. Ta bort lampan! Han vågar inte! Men du får inte ha lampan! Men jag vågar inte då! Men nej, aldrig i livet! Jag drar! Ja, men jag går in i rummen. Alla dörrar står öppna där ingen har vågat gå in. Det här är värre än en skräckfilm. Det är som en riktig film. Du lever i skräckfilmen just nu. Jaha. Är det Oscar som låter? Ja, det är Oscar. Kom hit, Oscar. Ska vi ta en runda? Vilka är med? Ja, jag är ingen med. Jag vill sluta. Bredvid varandra. Ja, men nu går du före mig. Ser du? Ja, men jag vill inte ha en sån skräck. Ta det lugnt, grabbar. Okej, ska vi testa att slicka? Nej, vi släcker. Nu vi släcker. Alltså jag får panik. Okej, om jag får hålla i. Släck. Ja, släck. Släck då. Nu vill släcka. Vi håller i varandra. Ja. Okej, då släcker vi. Nu håller alla varandra, va? Vart släcker man då? Håller du i mig, Mont? Oh, jävlar. Okej, nu blev det mörkt. Men grabbar, jag vågar inte. Men grabbar. Jag får tårar. Så, sluta. Så vi letar efter. Nej, jag drar. Du är modigast. Oj, det stod någon där! Det stod någon där! Hörru, Tim, jag vill ha lampan för jag kommer den. Men sluta, jag vill inte gå själv. Kom hit, Lovisa!
Alltså! Herregud! Oj! Du behöver inte hålla. Nej, vad gör du? Jag pallar inte. Jag får panik. Det är någonting som gräver under kudden. Jag får fan panik. Du måste locka på dem. Nej, det är bara. Det kändes faktiskt som att det var något där. Det slog precis under sängen. Det är någon under sängen. Men hur gick det där till? Han hörde att det var där. Hur kunde du smälla på fönstret? Nej, det var fönstret. Det där var fucking ja, det var fönstret. Vi kollar om Oskar är här. Skynda dig då. Lys då. Ser du, Oskar är inte här. Vem har gått ut genom dörren då? Diaco! Varför är det öppen dörr? Det var Oskar. Fy fan. Det var hans huvud jag såg. Skyll dig själv. Han är inte på någon balkong alltså. Vad gör du för något? Nej men fy fan, kolla den där! Åh oh, jävlar! Vem har hittat den? Åh oh, jävlar! Alltså Oskar! Nej! Nej, nej! Det är blod på den! Vart är Oskar? Ja, vi kan vara i det. Jag vet inte. Vad är Oskar? Oskar? Oskar är aldrig här. Oj! Det var han som stängde. Hjälper du det? Ja. Vad gör ni? Okej, vi lägger nu. Men hallå, ni gör mig nervös. Ja, men... Jag vill gå tillbaka. Nej! Men jag är också nervös. Nej, jag tänker inte gå ut igen. Men vad var det som hände då? Den börjar röra sig mot mig. Kanske jag filmar det. Va? Det är Marjorie som jag har 30. Det känns inte som att ändra sig piss. Vad drömde du om? Va? Vad drömde du om? Är det... Godnatt. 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 Ja, vad har vi gjort då? Vi har sovit. Ja. Nej, jag inte har. Jo, du sov. Gjorde jag? Ja. Ja, Tim snart. Alla sov. Ja. Så alla sovit. Ja, vad härligt. Ja. Då kan vi vara vakna imorgon också. Ja. Godnatt. Ja, godnatt. Har natten gått bra för allihopa? Nej. Sova så mycket. Fick inte du sova? Jag var. Ja men alltså du, de som sov i sängen. Du sov ju hela tiden jag var. Ja men ja. Alltså du låter som en traktor. Ja. Jag känner mig jävla som somnade. Hur gick det för er då grabbar? Bra. Det är bra. Det är bra. Ja, det är bra.